Lunge kommer jag alltså. För alla vägen, vill du också? Nej. Det står bra som Hey, kom nu. Ja, så för förra halvfinalen i mitten VOF och Kintel att börja för Lötto. Två halvfinaler där i kvinnokampene, VP och nästan spelar i hinare och i Vaje. Rio tar du längs han. Tar ligger så han lever. Hej klar. Vad är det? Han. Det är sånt det är inte att spelarna är så klara att spela det att det här kommer ganska just till in i Vatland och klockan är bara 3 mot 3 och domarna vill gärna att det ska börja som man är avsätter så klockan 15. Hur vinter på det här nu? Alla ja. Han är ju ja. Nej, men jag vet inte, man skulle det kan jag sätta ja då. Man skulle det skulle så att det sånt där när tuttigt igen just nu. Där åkte vi. Så får det vara klart att börja för Lötto. Det är hon alltså. Rymla fitta avskåren kommer till Lendisten och du är så att lägsta trätt. VOF alltså i första allopnon. Vi har så i halvfinalen. Där Emma Besanovic. Emma här av vänstra backa och kommer skott men väl om för det. Och applås här men nästan en go Bjørking. Vivian Bjørka skotten från Sonny Hansen. Brynja Rekvadetramine till Emma Besanovic till Brynja. Brynja Rekvadetter. Så skjuter hon och han skorar. Emma Besanovic lägger VOF åt 1-0 och spelar i en go-on minut.
Bara Hansen til Anne Bremnes. Liv Arke. Så missar där bollen och Kintel kan VF kan för kontra men tekniska fel här och gör skritt. Spel långt för igång. Så Torit Arke Samuelsen och åter Bjarkar Vivian Pedersen, tvär Bjarkingar Arian. VF varvater 1-0 läsna. Skott att Feve Synau, skott från Brynjo Rekvadatter. Så Kintel. Bara Hansen, Anne Bremnes. För Hilton. Gott kors till Heidi Mario Axelsen, alltid där. Nej, det är Daniela Johansen för gula korset. Varan till Anna. Så sent där till Kinle. Så finns så steknäsne och så vill Jauna till 1-1 och så sind löjt passivt från VF-vägarna. Gersta Johansen kommer att stanna pura fröj och Jauna till 1-1. Ja, rekordator. Bränna finna strikna Kate där inne med det Kintel som för Fädra Bolton. Anna Bremnes är här och det är möjligt för att hon kommer på skott. Det är Atter Bjarkar. Vivian Pedersen som alltid över teach tror jag 4 skott från Kinle. Väl in i resten från början. Och han fänger Kintel. Så utelig nu möjligt att lägga sig 8, står han 1-1 nu då spalt i 4 minuter. Så Hansen, Ryan Scholv, finner så bara, och han skorar! Bara Hansen, lägger Kintel 8, 2-1. Och vi efter kört ut, Daniela Johansen, Brudjetten, Vertichen, att de har blivit brottskast till VF. Stärstjötnen brott här från Daniela Johansen. Det var Heidi Maria Axelsen som kommer fram att ta den här bollen. Vi ska så röna mot Kintel Smalberg och Majo Drakoljobovic. Så kommer skottet. Och skorar! 5 minuter farner, 2-2. Ja. Här var Brukslaren. Här var Brukslaren, det var annars Björsta Johansen. Det fick andra bollen i målet, men det var Bruksla för brottskast i Arren. Och det här teker Anna Bremnes. Och Atter Bjarkar. Vivian Pedersen, som kommet otroligt väl från början. Just det snart. Haft nekva Bjarkar, och här var så en rätt. Och så lyckas vi att det var en teknisk fel här från VF, men spelar helt fram. Det är så Daniela skjuter, men bättre Majo i Kintelspalen. Och vad så? Kintel igen, bara. Det är Anna Bremnes. Suna Hansen. Vertichen, Tucha med gast. Bara till Suno. Så är rocken ja stryken här, men
Ikke mer enn så at spiller for gang etter. Bara. Til Anne Bremnes. Går å finne plass til skåter. Spiller vi gjør det sånn. Hansen. Så missar rabatten. Nu har Leitch för en omställning. Shot all upp från VF, men där grön och kommer bra plats. Och väl spalt den styck ner. Men Ives Rax I domaren. Det Löv Paulsen som steg och längt inne. Och här missar så Torrid Ark I handa bollen. Sen det klasset spel från Bavon Leon I lötene. Men spännande. Shame not the partner. Står han 2-2. Så Emma som skjuter. Emma Besanovic. Men resten är väl Bjarke här av Majo. För resten av skotten så han ska täcka. Och så lägger Kintel sig 8-3-2. Guri Esberg bryter jattnen och lägger Kintel 8 vid en mål nu. 3-2 vi har spalt I 8 minuter. Daniela Johansson till Emma Besanovic. Den har bra jattnen. Gott varje spel från Kindle. After Rainer Scholl. Och han skorar. Gott Annemans Aurik av Emma Besanovic. 3-3. Och Anna Bremnes, pura fröj. Vi har spalt av Kindle. Vi kör där 8-8, 4-3. Nu har spalt I 90 minuter. Ausweiler av Heimalinnon. Bara Hansen, finner strykna. Det Bjärsta. Bjärsta Johansen till 5-3. Kindle låta vid 2 mån. 21,5 minuter färden. Så VF, Daniela, men finna Kate I stickna. Så det nästan touchar med kast till VF. Det är Johansson skjuter. Då har vi Ast-teachen I skådröntene. En touchar med kast till VF. Här till det mesta kommer från Emil Besanovic I all sparsten till VF. Och det här fullklarar över Kinsley så har vi däcka väl för dem. Så ganska då ända finna era lösningar. Och att det gör där Ausfeil och ta ända vi har blå dorst till VF är det så att Bjärsta över Hilton och försöker kast till Kindle. Spelar för igång där. Så Hansen till Bara Hansen. Bremnes.
Backchetan till Timon och där man kan spela mest han som är kors, vilket så tror det Arki på. Och att Bjarkar Vivian Pedersen. Det var still Kate Fredriksen. Framvis 2 månader. Det är Kintel som är 8-5-3. Vad så vi efter en goal där sen. Där har vi Jamal. Ska center Daniela Johansson. Och väl spalt ut av bunchen och så skorar där. Så kom där att Maltalna väl spalt. Louis Paulsen med Carmon 1 mål måne 4-5 Kintel av Jänen. Bara tid. Anna Bremnes, väl spalt. Att spela där alla fria och det är rättnast rättliga väl. 6-4 till Kintel. 12 mot Farner. Så vi ser Lilian Djuros som kommer vattlen för VF. Här Mr. Batchen. Emma Besanovic och Mine nu i bollen. Daniela Johansson skjuter och han färnar målet. Och färnar målet. 1 mål mål. Kintlata 6-5, 13 mot Farner. Flott Göttenbrott här. Ja, Baro Hansen. Svär att det bana vägen. 6-5 till Kintel och så blir VF om timeout. Ja, vi vänjer en säger vi sunna spelare att han helt att ska sälja Anna Brynnes och bara Hansen här var lattspel i alla spelen i Kintle. Så då såg vi där få bröt vad det är. Vi gör för 2 mål av Mona, 6-5 till Kintle 13 mot Farner. Emma Besanovic till Daniel Johansson. Åter till Emma, Kate, Daniela, liksom så Lilian Djuros. Kan så rönna finna styckna men räkar nog ett Kintelspine här av vännen. Vi är för bollen. Och så väl spalterna styckna och väl loppasne av Kate. Fredriksen, 1 mål måne, 6-6 till Kintel. Så bara till Suno. Anna Bremnes. Sen drar på Rinchu just nu. Avsparsta men så där. En större att alltid. Bjärsta. Och här händer inte så Armin domaren kom upp. Anna Suno och kan se domaren. Där finns så styckna och släppa spela Leot och där skora. 8-6 så att det var alla sysslöt och det var rätt. Annars rättliga passivt Kintelsa upp men det är nästan så att fotbollsmålet 8-6.
Emma Basanovic Lilna Juros. Kommer oss efter Emma. Og Philip Cage som er 5 kott, spelgång vi er. Og så blir det et gult kort, og jeg mener at det er Guri Esberg ferdig. Så ganske, jeg vet ikke om hun lukker nekker utspång Clay, men lukker mye. Daniela Johansen til Louis Paulsen, atter til Danielo. Emma Besanovic. Og så er gult kort av tredje. Sunne Hansen, som håndgrer i Emma Besanovic. Lilian. Emma skjuter lengt utifra. Han sitter! Flott skott fra Emma Besanovic. Nere i gulvet. 1 mål av Monjatter. Trindlatt av Einon, 8-6. Bara. Anja Eliasen til Sun Hansen. Det Tori Darker, hva så? Det er blant Jøtten Skjold. Det pitchen. Lekva Brester fra Heim og Skårnum for en godt vergespill. Så Kjentleina for tjent. Bara. Det er så Sun Hansen. Armin til dommeren er kommet opp, skal komme skått. Anna Bremne skjuter, og han får vi syne av malen. VF nu mållaga at Jauna. Vi har snall opp noen. Det er 8-4 vi ene malet. Lilian. Danielo. Emma. Skjuter, og han får vi syne av. Og her er hun fri, Anja Eliasen. Og skårer til Nutsjo Shea. Første malet til Wunschland Chinley der. Emma Besanovic til Lilina Juros. Prosjol, skjuter, skårer! Flott spiller fra Lilina Juros, som vi alltid har GVF. Det er alle flere møvlager i alle spillene siden hun kom inn. Og her synes vi reisende vel kontanter vergespill fra VF. 16,5 minutter færren. Bare 1 mål av måned. 28 til Kintel. Sunne Hansen, Rønskjold, skjuter, skårer! Og det koster reisende Emma Besanovic 2 minutter. Ut av bunchen. Rodosink. Og kan blå dørst. Steg for helt nekk for noe avspillen til VF. 2 mål av måned, 28 til Kintel. Emma Besanovic 3 mål her til alltid for VF. Så Kintel er da Bjørsta Johansen som har skått flest, og har skått 3. Så, vi har misset balten ner, VF, men få fætter han. Armin til dommeren er kommet opp, nå skulle det komme vi omkring ner. Nå skal det nok kjøtt. Misset balten, Sunne Hansen, 4 sted. Og kan så, misset han det første hjertelig, men misset han så atter, ja. Da vil der ned, nok der vi, udelig i Kintel. De vil legge noen 2 mållegger her, men få ikke på skjortøy. Og samstånds 16 vel kjempe av VF, som nå skal spille 1 minutt og 1 minutt etter av utvisningen til Emma Besanovic skal spille 1 minutt og 30, en leker av Farja Vattelund. Løtene strøyes der, vi røver å komme til en skått rundt. Hva så? Missa balten. Tutt 28 til Kintel, 9 minutter farner.
Bara Hansen till Anne Brunnes. Och väl spalt. Och där skorar. Där skorar Anja Hammer. Så kommer den högra vang. Och ett som läsnar sig känner till 11-8. Så för VF har vi fullman att kvar löta. Det blir det nu. Och väl Bjerke här. Ja, Maja Dragljubovic. Och det blir en god löta att känna med att inte minna väl till VF. Gröna nu 8 vi 3 med Malon, 1-8, spalt i 20 minuter. Bara han skjuter och hälsar för Anchen Truppleid till Vivian Petersen av Bjerka. Skjuter Daniela Johansson, men att det Bjerkar Maja. Att det Bjerkar Maja och i Kinsmallen. Anna Bremnes, Sun Hansen. Inte en goa låt nu stilt i VF av mål, flera minuter. Anna skjuter, skorar! 12-8 til Kintel, 21 minutter varner. Så tror VF kan svära att det är en god löta så jag tar först skorar ett mål. Skjuter om, men väl steg fyrjer. Varje spännande känner det alltid Sunne Hansen är uppe och blockerar. Så de pura för Röj Bjärsta Johansen. Skjuter, men eisen en god bjärtsing från Vivian Petersen. Men domarna med eisen att de finner ett skump av en. 2 minuter utvisning till Daniel Johansen. Broadcast till Kintel. Och det är Sunne Hansen. Vi ska ta det. Skorar hon, så kommer Kintel på en 5-målsläsla, de sier. Sunne Hansen. Nei. Sitter Astangina. Jeg vet ikke om Vivian Petersen kanskje fikk fingras på kjennere. Det kan være. Men 4 mål av måned, 12-8 til Kintel, 2 mot Farner, og VF har en spelare sittande utanför dem. Och nu är det alltså rättligt länge sedan det fick jag mål. Styr Stevia kommer till skottrönt. William Joros för tackla av Tordake. William skjuter. Väl vid sina mål nu. Sun Hansen. Anna Bremnes bara. Torit Arke Samuelsen skorar. 13-8 till Kintel. 23 minuter farner. och Shame not rätter av förhållande och nu är vi väldigt bruk för en mål till neck för något sent här så istället bollen i kassan. Där har vi 12 sekunder efter utvisningen. Agnes. Här är så Janti, vi sätter till Vi är fattar fullmanna. Kate Fredriksen till vinna styckna. Armin Chadomar är färn upp.
Lilian Joros skorar. Minkar månen, 4 mål månen, 13-8. Gentle 6-3 för Rollage. Och Eisne Välbjerka här, Sera Välbjerka av inskifta målvärden Anniko Petersen. Anna Brimnes pura för och här ska de skora. Men går början på distan här så inskifta VF målvärden Anniko Petersen. Aknas till Lilian Joros. Skjuter och skorar åter. Lilian Joros kanske vi har spelat i hejta här och tema där. Bruk för hemmalinjen. Men nu så är det bara 3 mål mål åter. 13-touch till Kentel. 5 minuter efter förra halvlek. Anna Brunnes. Suno Hansen. Och Oxfactorna släpper den i mitten på vi FR här och skorar till 14-touch. Aknas. Till Emma Pesanovic. Innan strykna till Kate Fredriksen och han skorar. 11-14. Kintel slösar andra bollen borster. VF fick brattliga hålla målsådingarna. Stod långt just där 8 mål men sysslötna var där. Skora 3. 3 mål mål. Emma Pesanovic. Bra spalt. Eisne väl Bjarka av inskifta målvärden och Kinle Tomma Petersen. Det tar det skottet från Ranti Virgarsötter. Avlöst Mario Dragoljubovic i Kinsmalnon. Trutcher och en halv minut efter. För alla 24-11 till Kintel. Bjärsta Johansen Vertigner. Kast. Anna Brunnes. Bara Hansen. Sune Hansen. Bara in och stycknat Bjärsta men väl fänka här av Kate Fredriksen. Så jag stäcker i distan. Jag vet inte helt kvärt vi har fått. Emma Pesanovic till Aknas Olsen. Till Emma. Röjna finna strykna med det missa bulten. Anja Hammer som nej, hur dömt för jib. Jag kanske där. Det gör det fel mot henne men då möta domaren inte. 2 minuter och 20 sekunder efter. Så är klockan 8:20 minuter. Emma Pesanovic. Gott spel från Sune Hansen. Daniela Johansson till Aknas och sen är det plats China. Och skorar. Minkar månen 2 mål månen
14-12 til Kintel og timeout. En minutter og 38 sekunder etter ja. Fyrre halvleitje, 14-12 til Kintel. Den færre i all of nå. Så ser jeg just en brøyting til. Astley Sunnadottir kom inn. Færbalten her. Høyre vank til Kintel. Annars det henne spelaren som mest har spalt Atlan fyrre halvleik. Der har så å si svær utanfyrre. Anna Bremnes til Bar Hansen. Røyner finna strikna, men kan se dommerne. Kintel for balten atter. Kommer bare inn i en VF-er. Tori Berge til Bar Hansen, til Anna Bremnes. Og for Kjall. Kommer til kast. Så det halvt 30 sekunder etter. Ja, fyrreleidje. Armin til dommerne ferden opp. Så skulle det grønne komme ved ankron her. Og til en skott inn, Sunne Hansen. Brukstad der. Vet og tullig at annars Bjarsta Johansen Pura fru, og han nesten i åven av dommeren her. Men hjemme så skott komma, og det kommer fra Anne Brumnes. Skjøyter, og han fer beint og Annika Petersen. 25 sekunder etter fyrreleidje. Emma Besanovic. Til Kate. Fredriksen skjøyter, og Bjerka og Prots kast til VOF. Tøtningar med ikke, det var mulig her at minke om månen. Tøyen vil ikke sjekke. 20 sekunder, og tar kongen i nå. Daniela Johansen er kjøtta. Skjøyter, og skårer! Daniela Johansen skårer og ser bare 1 mål av månen i halvleitsnån. 14-13 til Kintel. Vi kan lukke hit etter malskjøttene. Det jo tja VOF, det Emma Besanovic som skåret 3 mål. Lilian Djuros som kom inn, negga vel inn i fyrre halvleitje. Hun Eisen skåret 3 mål. Han spalt vel siden han kom inn. GVF lærer stedet til å spille var. Og tja Kinle det tver som les vi 3 mål om til Bjarsta Johansen, strykspilleren. Og så bakkeren Anna Primnes. Men altså 14-13 til Kintel i halvleitjen, og vi vil etter her, men da løter vi 17 halvleitjen.
vet jag var Klaxvik jar. Alla vet det där flätt det såna danskar med där Antoine Griezmann. Där får det Sancho och hela lost det där chip för.
Skjøntel, og skårer. Bare Hansen. Skjøntel av vi Tveimon. Og velbjerget av Majo Dragljubovic. Anna Brunnes. Son Hansen, Bar Hansen. Atle Sone skjuter. Og han får inn. Gåber Jancha, Chinljopa. Setten halvlek. Få til i første målene, 8-16-13 nå. Aknas til Daniello. Aknas Olsen. Emma Besanovic. Slipper ikke noe skått. Så en tidsen av Bjørste Johansen her. Og nå trusjer kast til VF. Armen til dommeren kommer opp, så nå skal jeg også hente her. Emma. Daniela skjuter lengt dommer for. Anna skjuter vel utifra. Vi syner malen. Aknas, Fischol, skjuter. Og at det bjerger Maja Dragljubovic i Kjindesbanen. Hun prøver å legge ut gass. Velfengt her av Daniel Johansen. Vi er ferdig med å legge tratt. Aknas Olsen. Skjolv! Men dømt for avsveil her. 16-13. Vi er fremvis ikke kommet av måltallene i 17. halvleitje. Fremvis de 13 målene som der skåret av i 4. halvleitje. Tuntel skåret 2 for av Trimon. Bara Sonansen, Asle og Berga. Ja, Annika Petersen. Og så en pura frøy. Bjørsta Johansen til 16-13. Løtene kom da vel lettere til å spille seg til optimøleggene, men VF her strøyest. Aknas til Emil Besanovic skyter, og han sitter i malen. 14-16. Kjøtt, 5 minutter før når jeg har sett noe ikke. Son Hansen til Bar Hansen. Anna Brunnes var spalt. Og det var spalt. Skårer til Aichan Fjörstan. Og 2 minutter utvisning til VF. Daniela Johansen. Rekord ut.
Kintel helter en mansverge og Emma Besanovic. Og vi setter ballen, VF, etter Alves Feiler. Jeg har haft nok så fitt av timen, i hessen listen. Sniffer i alle leitjen. Kjent å være vel bedre lige her i satten halv etter, men Anna brenner hon. Anna brennes. Der skal spela vi en leggare færre og i 1 minutt og 3. Emma i VF. William, Aknas, Emma. Og en finner av stykna, men han til Albrins kikser. Så kan Kintel fære inn veien. Bare Hansen. Anne Brynnes, og hva så? Atter Bjarkar VF-malveren. Og ja, hon är så Anna har haft några skott till satt några som är färdig vid syna och nu tog Malvern kör VF Annika Petersen natten. Spelar stycken Björn Johansen över skott om kort. Brottskast till Kintel. Möjliga att öka lasten upp i 5 mål nu. Och det blir Anna Brynnes. Vi ska ta det. Malen center Annika Petersen. Skottet. Och skorar. Nöjtjan fyrstan till Kintel. Shame not Warner. VF efter fullmanna, men framväges stryas där. Och det lägger för att komma till skottrönt. Emma Besanovic nu. Och en finna stykna och att kicksar där Kjellabon. Och så är skulden vid pura fröjer. Torrid Arke Samuelsen skorar till 24. Spalt i 8 minutter, VF bara skora 1 mål, i satt halvleik. Vi har bara det ena mål i mål i halvleik nå. Det var 14-13 til Kintel. Nå er det 20-14. Daniela til Lilna Djuros. Det er så. Så ut til at Aknas Olsen vil just not der. Vi er nok klare å spille nå. Daniela skjuter, skårer! Daniela Johansen, Mikkelmonen, 15-20. Marte Bjarkar, Annika Petersen. Och så ser jag där att Bjärsta Johansen är just en ekve av och ja, ganska sån bort av en i spel helt rätt. Renater tror jag att Kintel ler har allt 8 vid 5 mål. Ganska att leder upp för möjliga kanske VF att komma in till distan, men jag ska nog snacka till att han för 5 mål 25 till Kintel, men nu är det Tär som har en likare en flyer av Atlant. Jag ser det VF som har haft väl flera utvisningar i snurristen. Vi har spalt. Og ikke vel avsluttet. Det som bøtten for Åman 4, skottet fra Randi Virgarsøtter. Kintel, Josar, tog ut leit alle dem.
Så bjöd Tori Dow. Ifrån det till Anne Bremnes. Bara. Sona. Och så man missar bollen, men nu varvar han. Sona Hansen fighter sig till bollen. Och vant ju att Armin och domaren för att komma upp för passspel för att låta. Sona Hansen. Skjuter, men ja, hotna till Kintel. Skulle jag stå ta näga kött och att ta stäv i armen upp igen och gå och löta mot domarna. Anna skjuter, av ballvägen. Annika Petersen spjägar. Och att jag skulle detta utvisningen till Kintel. Agnes Olsen spelar han. Och är Kate Fredriksen. Overtaken. After Alvsweiler emot VF. Det har gjort allt och nekvar av sånn. Så vi gjør Kintel etter fullmanna. Bjørsta Johansen kommer inn etter strykene. Son Hansen skjuter. Og at det vel bjerke av Annika Pedersen. Steger han skal stanta, og så prøver han. Lenga balt nia, han kiksar. Han får lengt. Ingen chans til Louis Paulsen og Fedra Hasson. Ja, det är väl halta allvarligt i allspelarna tror jag. Vi har för satt någon det har spelat 12 minuter och det har skorat 2 mål. Sona så som det kast Kintel. Så kommer Armin till domaren upp. Och att för Son Hansen kall. Så lägger jag där helst upp till Anna Bremnes. Vi ska komma med en skott här. Där kommer här. Det så spelar Bjärstus den fyra. Att det var Ronstecka. Får en allra sista möjlighet att komma med en skott. Där var Anna skjuter och han fyrer att förstandsna. Det är Jeffar Federbolten. Men som sagt, alltså VF må komma vi Meira och i allspelen. Öliga stilt i chatten av mål. 13 mot Farner, 15-20. Daniel Johansson till Aknas. Och där med sabatten en affär mot det sagt. Och Torid Arke Samuelsen feraste pura för och skorar. Hackar han upp i hatten. 21 25 till Kintel. Och helt rätta fram. Så lägger vi Kintel outger det här och långt i fyra deston skulle ju spelas två destor man kommer från alla men få där en ordentligt trivaliga Laslo så det är ser att har först så vi är för utovatligt att innan det. William Joros, Renshaw. Så kommer det kast till VF. Och en annan affär, ta hungrig shaman så VF i allspel, det är Jada Bersh. Alltså bult förut, Ingas Kintel och Kintel att Realbe. Anna Bremnes till Per Hansen. Och Jesper kommer in. Anna skjuter, väl om affären.
Så för att kostera våra färger satt någon läge. Kintel 8 vid 6 mål. 21-25. Daniela Johansen skjuter. Anchen trublar sig till Majo Kinsman Bjerga. Och så kan Anna skjuta med väl så spelar helt där till Bar Hansen. Annika Pettersen i 4. Lilian Juros. Bra spalt. Och så sätter han. Så sätter han i målen. Heidi Maria Axelsen, vinkarmonen, 5 mål av månen. 1-16 till Kintel. Kintel vi mycket spelare av högra batch nu. Byrda Morslandstetter. Och att rättnasta Bjärstå Johansen skorra som spelat en gåandest. Gör det. Sen kommer på 5 mål nu. Vi har som mål nu. Bjärstå. Ja, sen sitter Agnes Olsen. Sejan 22. Hansen. Turit. Bara. Turit Arke. Bra show. Och för en snutt här. Och det var något i Shirov. Avslut. Det kommer en nejtjatren av Kintelspunchen. Tore Darker som här till skott 3 mål för Kintel. Ja, hon kommer på en efter och för att spela vidare. Bara. Suna Hansen. Skjuter. Brottskast till Kintel. Och utvisning åter till Daniela Johansen. Och jag husker att nu är det 3-4 så att det är rätt kort till nummer 14 som VF Daniela Johansen som inte spelar mer i det. Kintelbøl lager øker opp i 6 måls leislen nu, Anna Brymnes. Vi måtte Vivian Petersen i malen. Vivian Bjerger er brottskast i forhold ikke. Ikke det. Hesa for skoreren, Anna Brymnes til 23-16. Jeg har haft helt fitt av utvisningen i snedrysten om VF, og jeg har ikke at det er etnast dem om ena för att skåra och i timon perioden är där har spalt en lägare färre. Och här var spela 4 mål så här första 18 minuterna reset knowledge vi efter 18 för Sejan 23. Som Armin till domaren upp. Agnes Olsen skjuter. Och han har som Bjarkar Maja Drakljubovic.
Sune Hansen, Brydjetten skorar till 24 Seichan. Halv minutter etter av utvisningen av VF. Som er skrevet at Sverre Atter. Lilian Djuros. Innan stykkene. Her det Aknas. Og fer litt bort til Malen. Achan Furjo. Atter det Suna. Og Atter skårer han. Sune Hansen til 6-7 Achan. Så hon kom upp på 5 mål. Tredje spelare till Kinnley har 5 mål. Bjärsta Johansen, Anna Brymnes och nu Eisne Suna Hansen. Jan Djuros, Agnes Olsen. Varianter Kinnley blockerar skottet till henne. Skytteljan. Och Atte Bjergar. Maja Dragljibovic i Kinsmalen. Kintel var i Sheimas Lesten av 25 Achan. Byra Morsansætter til Bar Hansen, Sune Hansen, Davanchen til Torit, Arke Samuelsen skårar til 26 Achan. Fjorda målet til Torit, Jesnes nå. Banta Paulsen kommer inn for VF og stykkene, og da Hakra Wong kommer Ronja Johansen. Han har ballen mister heimalige. Det er alt, og det er mistøk i alle spørsmål. Sune Hansen, og en affär skorar hon. 26 Achan, hon är nu toppskytte i just nere någon lättna vid 6 målen. Och VOF ber om timeout och till att skilja inte kan ju väl så att vi satt knowledge alls inte. Christian Javier kommer att rätt. Hon är trutcher och marscherar. Köper 8 mot rätter. Nutch Malamone. 22 och Achan till Kindle.
Emma Besanovic till Lilna Djurus. Det är så Ro Nilsen för själva fätas bollen nu. Det enda vi att Trinte Ferran och att har vi se McFay har vi sett några light sälja från VF. Att lägga spaltarna där borta och komma inte fast som till skottrent. Och jag var så bara skora 5 mål så är 22 minuter när vi sett några light. Ja, bara ett mål om hon i halvlek sånt. Det var 14-13 till Kintel. Nu är det 22-18. Så det är därför att öka här. Blir det Marsanstetter till Son Hansen. Bar Hansen. Då är det finna Bjärstrund i strykne. Bara gå plats skjuter Välberga. Ja, Vivian Petersen med Lisa skott ja. Emma Besanovic show. Och efter för bollen down till att Kintes inkast. En längre av misstagen och alla sparsen till VF och det är resten tror att månen är så stor i löpande 22-18 Kintel. Jag vant att man spelar Kintelspelaren att han ändrar distans så att det inte när namnen tar bästa distans. Det här var spalt men det här färre så är gångt nu i resten distans 8 nivå att vinna Sandförant. Okej så. Emma Ro Nilsen. Janjurus. Emma Besanovic. Så Lilian skjuter, skorar. Mycket tjejtjo. Så det är en teknisk fejl i utskiftningen till Kinle och det kostar oss Steimon 2 minuter. Så att det var Bjärstad Johansen och vi är färdig ut av Skybar Söje. Det är så den för att Bjärstad Johansen färdig ut av Skybar Söje. Så VF med igen och det kostar dem också 2 minuter och ja vänjaren så till gör inom till. Och den är ute här på ett av vatten. Bjärsta. Ja, om du personligt till Bjärsta. Vad har han? Bjärsta har han. Ja, kom. Kom. Är det du? Så Kintel vi ännu lägger en färg av vattnet och i 2 minuter. Men det här var en att skriva jag slå 8 mål. 22-19. Så VF och Attebjergar Maja Draglibovic. Så är det 5 minuter efter. Tori Dage Samuelsen till Son Hansen. VF är igen i 4. Bar Hansen. Guri Esberg. Anja Eliasen. Kint för Fädra som bollen om. Så var Armin till domaren upp. Time out. Ja, så det blir time out i Kintes bunchen om.
Så vi spelar gång efter och domaren här var armen uppe så Kintel ska göra rymliga kött av. Kommer vi en skottet. Anja Eliasen bryter kjötten och jag bjärkar här av Vivian Petersen. Ständer här och skall. Och så kan Kintel spela fullt alla batter. 45 sekunder efter att ta utvisning. Men alltså som nämnt här har vi 3 valja Laslo och 22 Nojcan. Och över i stagen. Det är inte i bäntrar att jag. Att det får en bjärking från Vivian Petersen. Torit Arke skjuter och Atterbjerga Vivian. Och så fär Torit bollen atter. Och skorar till 8-20 Nojcan. Kintel atter fullmanna. VF vinner finna platser och det ettnast här. Ranja för bollen med Atterbjerga Maja i Kinspallen. Röntgen från Ranja Johansen. Så vi bara tälja mål nu i 17 halvlek så har Kintel skåra 14 med VF vi skåra 6. Vi har bara en mål i mål i halvlek så 14-13 till Kintel ta. Men det är inte väl samman så hemmalinjen och i snalleston. Välbjerga. Ja, Vivian Petersen. Bjerga skottrentene fra Anjo Eliasen. Och så efter en teknisk feil fra VF. Det är det är en neckbut misstag gjort i snurres det har sikkert. Två minuter och 15 sekunder efter. Anna Brunnes. Bara till Anna. Skjuter. Skorar! Anna Brunnes skorar till 20 Nojcan. Lema Besanovic finner bollen strikna och att de har blivit ett brottskast till VF. Banta Paulsen Verdisner och Estne utvisning till Anjo Hammer. Det var Lilian Joros för att täcka brottskastet för VF. Målet sen så Maja Draklibovic. Lilian med skotten. Och Bjergar. Välbjerga Maja Draklibovic. 1 minutter og 20 sekunder etter. Kintel og 8 vid touch malen. 20 Nojcan. Spelar vi en spelare färre till och efter är det Andersson. Här var en utvisning av Anjo Hammer. Bara Hansen, Guri Esberg, bara Anna Brunnes åter till Barro. Anna Brunnes. Och så för honom kort, mycket vankeren så Kinle eller Sunadatter. Det var broadcast till Kintel. Anna Brunnes vi möjligen öka om trival i lastarna Kinle. Anna Brunnes skjuter, skorar till 3-2 Nojcan. Halva minuter efter. Rasen sitter. Emma Besanovic. 15 sekunder efter. Kintel av mot en
største i Vestmanna, som nok eisene legger Lundar om til at her kommer i Steilafinalen at det var rævlig at Torförst innan til hetta. Tja, VF. Og her får Tøyen. Og der kan teka et 30 meter kast. Som skal tekas beinleies. Det var Anna Brimnes vi skal teka det. Derfor har vi touchmål og kjuntel. Skulle hun just akkurat helt særligt nå, så øker hun. Men han da teker Vivian Petersen. Kjuntel vinner vi hele touchmålen. 30-20 etter det var 8. 14-13 i halvleisjonen. Toppskyttet kjenne ble Anna Brimnes vi Shea-målen. Sun Hansen 26. Turid Arke 5. Så VF ble toppskytten Emma Besanovic. Nast flest skjedd Lilian Joro som skjedd 4 mål. I sent it to you. What? The video. Okay. It will be great. Expect that box of bears. Oh, the box now. Vi får takka for jokken her i Vestmanna.